Förra måndagen så var det långa köer till passexplosionen i Stenungsund. Idag så var de ännu längre. Orsaken? I Göteborg så har man infört tidsbokning för pass och Stenungsund är en av få polisstationer där man fortfarande har drop-in. På måndagseftermiddagen så var kön så lång att polisen gick ut på Facebook och vädjade till de som skulle att välja en annan dag. I Stenungsund, Uddevalla, Allingsås och Trollhättan så är det än så länge drop-in och nummerlapp som gäller och måndagar och fredagar så är det som värst. Då är det extremt långa köer. På måndagen så tog det två timmar att komma in i receptionen. I lokalen får man vara max 30 personer. I dörren stod Margareta Ivarsson, kommissarie på polisen, södra Fyrbodan och släppte in tio i taget. Hon ser ingen lösning på det här innan alla polisstationer har tidsbokning av pass. Man kan inte heller hänvisa till någon av de andra polisstationerna med drop-in för det ser likadant ut där.